ta hänsyn till det på något vis. För du får inkludera inte bara dig utan alla. Va? Om det är en handling som är så att säga är till nytta för dig och för alla andra, då kan man ju gå loss på den. Va? Du kan rensa hela morotslandet på ogräs, alla blir glada. Eller vad det nu är, va? Men ja, och är det någonting som är inte bra för alla, då får man väl försöka känna efter det. Du får lyssna inåt och så. Det kan ju vara att du dricker öl. Och jag menar, dricker du oändligt mycket öl så blir du snurrig liksom. Även om det står whatever satisfied, det kan vara jättenjutbart att dricka öl, va? Men det kan ju gå till överdrift, va? Och då kan du använda den där mittens väg, ja. Istället, va? Alltså, sanningen finns inte i några av de här teknikerna naturligtvis, utan ni får hitta den i ert hjärta liksom. Men de här är som så att säga små verktyg, en hammare, en tång. Ja, ibland funkar de, ibland funkar de inte. Va? Måste man hitta på ett nytt verktyg. Man kan också hitta på egna meditationstekniker. Får jag säga en sak här? Jag tror att meditation och att vara i ett meditativt tillstånd handlar om att uppleva det man är i stunden, vare sig det är negativt eller positivt. Om man känner sig ledsen så upplever man smärtan, om det är någonting som smakar gott så upplever man smaken. Mm. Och det spelar ingen roll vare sig det är ont eller gott, för om man upplever den och ställer sig på något sätt ett med den, så är den varken smärtsam eller njutsam, utan den är. Mm. Man behöver inte värdera den, utan bara vara i den. Mm. Precis. Precis. Tack! Tack för den kommentaren. Jag tänkte på en sak till. Ja. Man får inte fastna liksom, i njutning. Man får inte fastna i smärtan. Utan allting flyter. Och det finns inte bara en sanning. Det går liksom inte att säga, men så här står det här och så här står det här. Mm. Det här går ju inte ihop. Ja, men livet går inte ihop. Det finns så många sätt att se på saker och ting. Mm. Alla är lika sanna. Man kan liksom, man måste släppa det här att allting ska stämma. Allting ska vara fullständigt logiskt uppbyggt. Det ska finnas några motsättningar i en filosofi eller någonting. Mm. Då är man lost. Precis. Ja, så kan det vara. Man måste vara så här också. Okej, tack så mycket. Okej, jag tror att med detta kloka kommentarer till så kan jag vilja avsluta den här satsangteatern för i år med att säga att det finns 10 000 frågor om meditation och det finns inga svar, utan när ni mediterar, när ni liksom jordar er i ett hjärta, när ni finner ro i det inre och bara är, så kommer frågorna att försvinna. Precis som daggen försvinner på morgonen när solen går upp och den varma vinden blåser över gräset. Så försvinner daggen, så försvinner frågorna när ni vilar i öppna hjärtats inre, öppna och intuitiva intelligens. Ett naturliga jaget. Tack för idag. Tack ska ni ha. Tack så mycket. Och om ni vill ha några skivor där som sagt så finns det där. Ni kan väl ge en 20 i donation om ni har. Så är jag nöjd. Där finns CD-skivor med 9 utmärkta föreläsningar av Osho. Bäst av Osho. Bäst av, yes. Vykorten och ni kan komma här på vykort och musikkort också. Nej! Det finns... Ja, vi skulle samla ihop dem, ja. För att tog skålen vägen. Här har vi... Någon... Oj, där var en banan röd, ja. Vi kanske skulle ta någon annan sak. Thank you.
att stå. Ja, nu får vi lägga här. Jag lägger här bara. Tack så mycket. Tog du tidkort? Har du fått dem? Ja. Ta den här också. Ja. Jag tycker du ska få den här också. Ja, ni får ta viskort här hörni. Och sätta upp dem i kylskåpet. Fylla lite reklam för Fria Akademin. Ja, jag har nu fått lite överblick, det var det jag ville ge liksom. Och lyssna på den här skivan så finns det... Och de finns också översatta på min hemsida. På svenska. Ja, du känner upp det. Och jag kunde hänga ut att mala idag. Titta. Ja, det är Kivas handla om. Ja. Ja, han har tagit ur det här. Ja, ja. Ja, precis. Kul att du ställer så, ja. Maila gärna mig och skriv en recension på den här, vad du kom fram till. Maila mig och skriv någonting som du känner så för mig. Så det är jättekul, tycker jag. Ja. Ja, det är jätteroligt att du kan bli så. Jag tycker det var så härligt att du fick gå om här och kramas. Det var ju human versity-trippen liksom. Ja, det är ju. Ja, okej. Okay. Ja, härligt. Och det är ju svårt. Ja. Ja. Men tack för er. Det är inte fint. Ja. Tack så hemskt mycket. Man höjder det. All right. Tack för att ni kom. Tack själv. Ska vi hjälpa till att bära? Ja, vill du så. Vi ska lägga mattorna i en hög, ja.